Ja, den stora mathelgen julen står ju inom någon vecka här för dörren, och det är också den tid på året då vi slänger extremt mycket mat. Ja, faktiskt 12% mer mat än vanligt, och mycket av det beror på bäst före-datumen på förpackningarna. En som verkligen har gått till botten med vårt enorma matsvinn är författaren och frilansjournalisten Andreas Jakobsson. Precis, som skriver i tidningen Filt ett reportage, och han gjorde sig själv till en försökskanin kan vi väl säga, med uppdraget att lära sig att gilla mat som är lite för gammal, och inte bara i vissa fall lite för gammal utan mycket för gammal. Ja, men precis, enligt i alla fall bestämmelserna så att säga. Vi säger god morgon och välkommen hit, Andreas. God morgon. Och inleder med frågan, hur kom det sig att du började äta mat som vi oftast ser som för gammal? Ja, det började med att jag började dumpstra. Alltså åka och hämta mat som slängs i affärernas sopor. Så. Och varför och då blev det? Ja, för att få gratis mat till att börja med var det. Och sen blev det ju lite så här, ja, men när man ser hur det ser ut i de där soprummen och så blir det ju, ja, men det är så sjukt. Det känns så konstigt att åka och köpa mat då, liksom, på affären. När det finns väldigt bra mat där. Precis, precis. Mm. Du fokuserar ju då i reportaget på två saker, alltså bäst före och sista förbrukningsdag. Berätta. Mm. Ja, bäst före datum är ju som det är på de flesta produkter. Mm. Sen sista förbrukningsdag är ju på såna här saker som kan vara farliga, till exempel råkyckling och såna saker. De kan ju bli farliga efter. Mm. Och då är det inte tillåtet att till exempel sälja de produkterna efter datumet eller ge bort heller av handlare och så. Efter sista efter bäst före datum så är det ju helt okej att göra det. Mm. Okej. Okay. Egentligen, fast ingen gör ju det nästan. Nej, det är ju det som är grejen, att det känns ju som att man tänker inte bäst före, utan man tänker oätligt efter det här datumet. Hur kommer det sig att vi tänker så, tror du? Ja, men jag menar, man är ju uppvuxen. Men de första datumen kom ju i början av, datummärkningen kom ju i början av 70-talet. Innan det så luktar man och smakar på grejerna och så. Det har ju levt kvar en del, men nu är det ju många, nya generationer är ju uppvuxen med datum, som jag till exempel. Mm. Men du har ju sysslat ganska mycket med det här, och det här dumpstra som du säger, att du plockar mat som är slängd och så vidare. Har du någon gång själv blivit dålig av någonting du har käkat? Aldrig, nej. Det är ju helt fantastiskt. Ja. Men nu har jag ju djupdykt i det här nu, men visst är det så att man sätter alltså då bäst före datum på mat som faktiskt inte behöver ha det? Det gör man också, ja precis. Vissa produkter som till exempel, ja, men som jag med här då, en vinäger, det behöver man inte egentligen ha datum på, men de sätter datum på det ändå. Mm. Salt också. Just det. Kryddor och sånt där tänker jag på också. Det står ju också datum på. Ja, det håller ju jättelänge också. Det står väl bäst före datum på allt? Ja, jo, i stort sett allt. Precis. Salt behöver man inte sätta på egentligen. Så. Jag såg en väldigt rolig grej på nätet faktiskt. Då var det en så här rock salt. Så stod det så här på paketet. Det här saltet har utvecklats under 100 miljoner år. Och så var det bäst före datum om 2 veckor. Så skrev den här personen. Typiskt att jag skulle få den precis innan datumet. Ja, men det säger ju verkligen någonting om vår tid på något vis. Men varför ser det ut på det här sättet? Ja, det är ju... Alltså det säger det här. De satte ju in datumen först. Eller när man började med datumen. Det var ju för att det fuskas en del. I branschen liksom. Man sålde saker som att de var nya fast de var gamla egentligen, och ingen hade koll på hur gamla de egentligen var. Så mitt förslag är egentligen att man skulle kunna ta bort bäst före datumen och ha produktionsdatum bara på grejerna. Det tror jag skulle räcka. För då kan man ju se att de inte är flera år gamla fast de påstår att de är en vecka liksom så. Så att, men det skulle räcka, det tycker jag. Men visst menar du att bäst före datumen, det är ändå en stor del till det enorma matsvinn som absolut pågår. Det slängs ju väldigt mycket på grund av det. Hur stor är omfattningen? Ja, det är ju alltså en tredjedel av all mat som produceras slängs ungefär. Inte på grund av bäst före datum, men väldigt mycket sker ju redan i produktionen på grund av att utseende grejer och sånt där och lite allt möjligt så, men ganska mycket på grund av datumen också. Mm. Alldeles strax så ska du få prova en ganska gammal yoghurt, eller i alla fall enligt förpackningen för gammal. Men jag tänkte innan vi gör det, kan du ge några handfasta tips för de som lyssnar på detta, se hur man skulle kunna bli bättre på det här med att inte slänga mat? Det absolut viktigaste är att inte slänga mat. Helt enkelt. Ja, men man brukar ju säga så här, alltså det är ju bra att inte köpa på sig för mycket, i alla fall inte varje vecka så där. Men råkar man köpa på sig för mycket en gång så är det ingen fara. För det är bara att låta bli att slänga det. För att det håller ju så otroligt länge efteråt. Så att det är bara, det är bara att använda grejerna helt enkelt. Så köpa mindre mat, använda det man har. Och sen frysen är väl en ganska bra grej också. Frysen är en bra grej också. Mm. Istället för att bara låta det bli dåligt. Ja, så är det. Andreas, du har med dig den där yoghurten där. Du får berätta. Ja. Jo, men det här är en yoghurt. Bäst före datumet är ju 10/5, alltså 10 maj 2018. Så att den är lite mer än 6 månader efter datumet. Det här är ett paket som jag hittade i soporna.
All right. I maj då. Och du menar att det är liksom inget fel på det där? Jag menar inte att det inte är något fel på det. Vad menar du? Den skulle kunna smaka illa. Ja. Det är fullt möjligt att den smakar illa. Okay. För att den skulle kunna härskna eller något sånt. Liksom. Men den kommer inte vara farlig. Nej. Ska vi prova saken med yoghurt? Du kan skaka en lite innan jag får... Ja, ja, men det kommer lite klumpar liksom. Jag tror vi ska öppna och släppa in lite luft där. Vad och gör skaka man inte för att minska matsvinnet? Nej, precis. Ja, men jag tycker det här är verkligen men jag har inte provat just yoghurt, men fil har jag ju provat 6 månader efter datum. Det gör jag i det här reportaget också. Mm. Och det var inga konstigheter? Nej, det var inga konstigheter. Nej. Men vi får se med hur det blir med yoghurt då. Ja, det borde inte vara något problem. Ska vi se... Alltså den ser ju helt vanlig ut tycker jag. Den ser så här och fin ut. Den är faktiskt inte ens... Den luktar exakt som yoghurt brukar göra. Jag får lukta. Mm. Det alltså det är ingen konstig alls. Nej, var det någon smak på? Nej, det var naturell. Ja, okej, okay, då kör vi då. 6 månader gammal. Mm. Skål då. Mm. Ja. Det är ju absolut noll konstigheter. Nej. Den var till och med ganska god. Ja, syrlig och fin. Nej, men den kan ju bli lite syrligare. Det är ju... Mjölksyrebakterierna växer ju. Alltså de skyddar ju mot andra bakterier. Mm. De kan ju växa lite och bli mer sådär, så att den smakar lite syrligare. Men sen kan du ju bara göra det till en viss nivå. För när det blir för surt så kan inte mjölksyrebakterier växa heller. Men det vi kan konstatera är att det är inget fel på den här. Och det är absolut inte farligt inte att äta gammal mat. Så man ska inte vara så himla rädd för det. Bra jobb Andreas och tack verkligen för att du kom hit och pratade om detta viktiga. Jag fortsätter käka. Jag gör det. Mm. När vi kommer tillbaka så kommer doktor Mikael.